Så, vilket svarsalternativ är lika med 3/5? Här så handlar det om en uppgift med minsta gemensam nämnare. Och då är det så här att den här minsta gemensamma nämnaren som jag hittar måste vara delbar med 5. Så jag skriver här minsta gemensam nämnare måste vara delbar med 5 för att det här ska fungera eftersom att det är 1/5 där. Och tittar jag på den här första beräkningen så kan jag ju förlänga första bråket med 3. Då får jag 1/6 här under och 1/6, det är ju inte någonting som är delbart med 5, alltså 6 är inte jämnt delbart med 5. Så därför kan jag strunta i den. Och likadant här, 4 och 6, då får jag talet 12 som minsta gemensamma nämnare. Jag förlänger här med 3 och förlänger där med 2. Men den nämnaren är ju inte delbar med 5, så minsta gemensamma nämnaren 12, den går bort. Däremot så har jag 3 stycken svar här som är möjliga. Om jag förlänger här med en femma både uppe och nere så får jag ju 10. Och 10, det är jämnt delbart med 5. Och förlänger jag här med 5 så får jag 15 som nämnare och den är delbar med 5. Så jag får titta på B och C här och räkna på dem. Och om jag då använder minsta gemensamma nämnaren som är 10 här. Minsta gemensamma nämnare lika med 10 där. Så får jag multiplicera med 5 där, multiplicera med 5 där. Så får jag 5/10 plus 1/10. Sådär. Och det här är detsamma som 6/10. Och både 6 och 10 är ett jämnt tal, så det går att förkorta med 2. Och då får jag 3/5 kvar. Så alternativ B är det korrekta. Och vi kan se att alternativ D inte stämmer. Det är för att om vi gör minsta gemensamma nämnare här, minsta gemensam nämnare, så är den lika med 15. Så jag förlänger det med 5, förlänger det med 5. Men då får jag 5 stycken 15 plus 1/15. Det här är samma som 6/15. Talet 15 går att dela med 3 och 6 går att dela med 3. Då får jag 2/5 kvar och det är inte detsamma som 3/5. Så därför faller den bort. Men jag måste göra beräkningen på B och C här då. Och svar, det är B.